Try this out. I'm sick, so my voice doesn't sound very good. All right. Let's see. Klockan 6. Klockan 10. Klockan 10. Bra. Vi ankommer på kvällen. Om jag sover, snälla väck mig. Visst. Tack. Det var trevligt att prata med dig. Jesus Christ. God kväll. God kväll. God kväll. God kväll. Whoops. Jag förstår inte. Upprepa, tack. Hej. Vart är ni på väg? Till. Tack. Kör mig till detta hotell. Kör mig till... Ah, shit. Kör... Jag förstår inte. Upprepa, tack. Kör mig till detta hotell. Kör mig till detta hotell. Kör mig till detta hotell. Hotell. Visst, var kommer ni ifrån? Jag kommer från Kalifornien. Jag förstår iPhone. Inte. Upprepa, tack. Jag kommer från... I don't know. New York. Det är schysst. Vilken vacker kväll. Hur trivs ni här? Mycket bra. Mycket bra. Folk är trevliga. Mycket bra. Folk är trevliga. Mycket bra. Folk är trevliga. Jag förstår inte. Upprepa, tack. Det är skönt. Det är skönt. Oh, you understood me. You freaking... Verkligen? Det är inte sant. Vad har ni för yrke? Ingenjör. Jag är en praktikant. Jag är en praktikant. Jag tycker det där är intressant. Okej. Vi kom. Det här är den säkraste gatan i staden. Er totala summa är 20, tack. Tack så mycket. Här är er växel. Kan du ge mig ett kvitto? Behåll växeln. Behåll växeln.
tack. Du är generös. Här är kvittot. Tack så mycket. Varsågod. Hej då. Hej då. Hej då. I don't know how much longer I can do this. I can't really breathe. God kväll. Hej, hur mår du? Mycket bra. Tack. Vilken typ av rum skulle ni vilja ha? Ett rum med utsikt. Ett rum med utsikt. Okej. Hur många personer? För en person. Tack. Var god vänta medan jag kollar. Okej. Hur länge stannar ni? Denna vecka. Okej. Perfekt. Och ett namn? Jag heter Valerie. Of course. Because that's my name. Är ni här för första gången? Nej. Det här är underbart. Trivs ni här? Underbart. Ja. Jag är glad att höra det. Det ser ut som att det kommer att regna. Vädret blir kanske bättre imorgon. Här är nycklarna. Tack för allting. Varsågod. Vi ses snart. Hej då. God kväll. He's talking to me. Hej. Kan jag hjälpa er med era väskor? Nej, tack. Okej. Det är inget problem. Var snäll och följ efter mig. Three stars, all right. Now what? There's some short chapters. Kan jag hjälpa er med någonting annat? Mm.
Jag skulle vilja ha mer tvål. Mer tvål? Jag skulle vilja ha. Jag skulle vilja ha mer tvål. Hey, you understood me. Ja visst. Är det något annat problem? Detta rum har ingen TV. TV. Can you say it? Oh, I went away. Visst, jag kan hjälpa er. Kan jag hjälpa er med någonting annat? Litet. Detta rum är för litet. Jag förstår inte. Upprepa, tack. Yeah, I know I said it wrong. Wait a minute. Detta rum är för litet. Är för litet. Detta rum är för mörkt. Detta rum är för mörkt. Lalalala. Detta rum är för bullrigt. Bullrigt. Nej. Okej. Hej då. Bye. Okay, why is he still standing here? Leave. God kväll. Yo. Jag förstår inte. Upprepa, tack. Hej. Kan jag hjälpa er? Vad är det som är fel? Visa mig ett annat rum, tack. Visa mig ett annat rum, tack. Tack. Självklart. Allt är klart om några minuter. Kan jag hjälpa er med någonting annat? Nej, tack. Jag sa nej, tack. Inga problem. Vilken vacker kväll. Tycker ni om att gå på konserter? Ja. Bra. Det finns en gratis rockkonsert i parken. Okej. Kan jag hjälpa er med någonting annat? Var finns en park? Var är domkyrkan? Who the hell would want to go to the cathedral when they're on vacation? Var är museet? Var är museet? Var är domkyrkan? Domkyrkan. Var finns en park? Var finns en park? Var är museet? Sure. Gå rakt fram. Det andra byggnaden till höger. Tack så mycket. Hej då. Hej då. I think I'll stop here. Thanks for watching. I'll be back.